började för över ett år sedan. Den stora hunden som brukar lastas i samma område som på Snorpas terminal hade flera gånger gjort ett fall mot cyklande brevbärare på väg mot centrala Sundsvall för att dela ut post. Man är livrädd varje dag, säger Bo-Göran Andersson. De har nu utrustat sig med baseballträ och blir nu eskorterade en bit av cykelturen. Det är det riktigt bäst. Man är livrädd varje dag. Kontakt med länsstyrelsen, polisanmälningar. Köpa bollträ, det är det Postnord du sysslar med. Det var jag som träffade på honom först, förutom utfallet har han slitit sig flera gånger. Men ägaren lyckades få tag i honom innan han fram. Det är det riktigt bäst, säger brevbäraren Bo-Göran Andersson. Det var när Bo-Görans kollega attackerades av hunden och nästan blev biten som han fick nog. De har nu utrustat sig med baseballträ och blir nu eskorterade en bit av cykelturen. Det är det riktigt bäst. Man är livrädd varje dag. Kontakt med länsstyrelsen, polisanmälningar. Köpa bollträ, är det Postnord du sysslar med. Det var jag som träffade på honom först, förutom utfallen har han slitit sig flera gånger. Men ägaren lyckades få tag i honom innan han fram. Det är det riktigt bäst, säger brevbäraren Bo-Göran Andersson. Det var när Bo-Görans kollega attackerades av hunden och nästan blev biten som han fick nog. De har nu utrustat sig med baseballträ och blir nu eskorterade en bit av cykelturen. Det är det riktigt bäst. Man är livrädd varje dag. Kontakt med länsstyrelsen, polisanmälningar. Köpa bollträ, det är det Postnord du sysslar med. Efter möten med Postnords platschef, plus att vi har baseballträn och följer bilen, känner de sig mycket tryggare. Jag har jobbat som brevbärare i 30 år och trivs otroligt bra på mitt jobb. Något sådant här ska inte få vinna. De har nu utrustat sig med baseballträn och blir nu eskorterade en bit av cykelturen. Det är det riktigt bäst. Man är livrädd varje dag. Kontakt med länsstyrelsen, polisanmälningar. Köpa bollträ, är det Postnord du sysslar med?